Sverige och regeringen ville utvisa honom. Han ville tala kort och prata om sin situation. Varsågod. من درود بفرستم به همه شما عزیزان و خوشحالم از اینکه در کنار شما عزیزان هستم. Jag välkomnar er alla och jag är jätteglad att jag är hos er. من 11 سالی که در اروپا هستم و با تعداد منفی و هر دفعه منفی پشت سر منفی به من دادن و به من گفتن که باید برگردی به ایران. Jag har bott här i Europa under 11 år och de har gett mig avslag efter avslag och nu försöker de tvinga mig att återvända till Iran. من از کشور اومدم که یک رژیم جبار، یک رژیم دیکتاتور در اون حکومت داره. Jag kommer från ett land där ett diktaturskip är i makt. روزی نیست که این روزنامه‌نگارای ما گرفته نشن و روزی نیست که اذیت معلمای ما نکنن و روزی نیست که مردم ما رو اذیت نکنن. Det finns inte en enda dag där våra lärare blir fängslade eller journalister som blir gripna och att de inte torterar folk. زندان‌های ایران پر از زندانی‌های سیاسی شده، پر از خبرنگارهایی شده که دم از آزادی میان و اونا رو میگیرن و به زندان میندازن. Alla fängelser i Iran har blivit fyllda med journalister som säger emot regeringen, är fyllda med politiska fångar. در کشوری که آزادی نیست های من چگونه میتونم برگردم به این کشور؟ Hur kan jag återvända till ett land där frihet inte existerar? چرا دولت توجه به این مسائل دقت نمیکنه؟ Varför inte regeringen tar hänsyn till sådana här situationer? من فقط در مورد خودم صحبت نمیکنم. Jag pratar inte bara om mig själv. تعدادی مثل من خیلی زیاد هستن که در اروپا 15 سال 12 سال هستن، آواره هستن. Det finns många här i Europa där de har inte fått någon uppehållstillstånd och de har bott här i 11 eller 15 år. به نظر من باید دولت روابطش با ایران قطع کنه، چون میدونه که دولت ایران یک دولتی نیست که دولت سالم باشه، یک دولت دیکتاتوری است. Jag tycker att allt samarbete med den iranska regimen ska avbrytas och alla vet att den iranska regimen är inte en hälsosam regering eller en hälsosam regim utan en diktaturskip. من دیگه حرفی برای گفتم و میخوام اینو بگم که در پایان که رژیم جمهوری اسلامی رژیم خونخواری است که هر روز دستش به خون جوانان ایران آغشته است. Jag vill inte säga något mer förutom att den iranska regimen är ett regim där de dödar de unga iranier varje dag och alla ni ser den varje dag på TV. و من امیدوارم که این حزبی که جدید میاد برای دولت سوئد یه حزبی باشه که امنستی رو برای همه قبول کنند. Och jag hoppas den nya regeringen som kommer till makten 19 september ska vara ett bra regering. متشکرم از همتون. Tack.